Vi göteborgare, alla vi som är här, vi är ju stolta över vår stad och vi är stolta över våra fina företag vi har i den här stan. Och då har vi ju allt ifrån de här allra minsta utvecklingsföretagen som ofta är sprungna ur universitetet, Chalmers eller Sahlgrenska eller så. Och sen hela vägen ända upp till de allra största företagen, de där som har haft decennier på sig att bli riktigt stora och därmed är de främsta i världen idag, flera av dem. Ett av dem heter Volvo. De har 95 000 anställda i världen och de verkar i 190 länder. Och då antagligen med minst 190 nationaliteter representerade i sin koncern. Vår nästa talare, han leder Volvos globala arbete med mångfald på ett väldigt spännande sätt. De försöker, precis som vi alla här inne, försöker de se fördelarna med olikheter istället för nackdelarna. Och det kommer vi få höra lite mer om. Han kommer också att tala lite grann om vad som krävs av oss som individer för att vi ska vara inkluderande på riktigt. Inte bara sådär lite då och då, utan på riktigt. Han är amerikanen som numera är bofast i Frankrike. Jobbar i ett svenskt bolag, men är väl all over the place skulle jag säga. Varmt välkommen upp på scenen, Erik Way. Tack så mycket. Och det är lite speciellt för jag ikväll. För det är mitt första tal på svenska. Vänta lite. Har ni bra tålamod? Ja. Kör ni lite swinglish? Ja. Jättebra. Okay. Så, vi är en stolt deltagare med Mitt liv. Vi har en partnerskap. Det är mycket viktigt för oss. Och varför det? Varför är det viktigt för Volvo koncern att jobba med en sån organisation? Vi har medarbetare som supporterar mitt livs arbete. Vi har samarbete tillsammans. Och vi vill inte att attityden ska vara jag måste göra en god gärning. Jag måste komma att hjälpa stackars invandrare ta steg upp. Nej, det är viktigt att vilja hjälpa grannar. Ja, men vi vill att anställda medarbetare lära sig något. Vad kan man lära mig i processen? Till exempel, vad är perspektiven från andra sidan? Vad kan jag inte se ur min begränsade synpunkt? Och så är det viktigt för oss att vi kan lära oss något. Men vi vill också göra något för vårt samhälle. Varför? I politiken finns många partier, miljöpartier, högerpartier, vänsterpartier, och ofta finns en debatt på miljöfrågor. Men när du pratar om sin egen trädgård, varje är miljöaktivist, eller hur? Det är samma sak för oss. Vi är en stor global företag. Vi har stor mångfald runt världen. Och vi tror på fördel med mångfald och en inkluderande arbetsmiljö. Det är viktigt för oss att vårt samhälle utvecklar steg i steg med oss. Men jag kommer från USA, från Amerika. Och vi har ett integrationsmodell som fungerar. Det är inte perfekt, men det fungerar. I Europa, det är en stor fråga. I Frankrike, vad betyder det? Att vara fransk och multikulturell. I Sverige, vad betyder det? Att vara
svensk och multikulturell. Vi på företagen, vi tittar upp och vi säger inget modell, inget integrationsmodell. Så måste vi skapa vårt eget modell. Och det är därför det är viktigt att vi ska utveckla samtidigt med samhället. Och därmed mitt liv, samarbete, att vi kan göra det. Hur ska vi jobba med mångfald och inkludering på företagen? Det är viktigt att ha målen. Det är viktigt att prata om koncepter, mångfaldskoncepter, mångfaldsprinciper. Men det är inte tillräckligt bra. Ni ska hjälpa mig göra lite demonstration. Jag inbjuder ni alla att räcka upp handen. Räcka upp handen. Tack. Okej, dra ner. Och nu, lite andra. 35%, jag vill att 35% ska räcka upp handen. 35%. Lite kaotiska, lite intern. Vad är svårigheten med det här? Vi har ingen stor perspektiv, globalt perspektiv. Varje måste veta vad ska jag göra för att nå mål. Vi kan säga, okej, vad ska jag göra individuellt för att vara mer inkluderande? Ska jag vara snäll? Måste jag ge fler kramar? Är det tillräckligt bra? Nej, faktiskt, vad jag säger är att vi måste lämna något. Vi måste ge upp något för att vara inkluderande. Vad betyder det? Till exempel, vad ska vi lämna? Jag måste lämna min comfort zone. Och det tar energi att göra det. För att när jag är med en mångfald, en miljö med stor mångfald, med personer som är inte som jag, olika medarbetare. Jag kan inte koppla på min autopilot. Jag måste tänka mer, vad ska vi göra? Jag måste berätta, förklara. Jag måste diskutera tillsammans. Jag måste lämna att, jag måste ge upp att veta, att vara säkert. Till exempel när jag rekryterar någon, och det är mycket svårt att rekrytera 35% kvinnor. En person som är 35% kvinna. Men när jag rekryterar någon som är inte som jag kan inte vara säker hur de ska fatta beslut. Det är inte så enkelt. Jag måste ge upp också att vara mästare på mitt språk. Jag ikväll. På Volvo vi säger att vårt gemensamma språk det är bad English. Dålig engelska. För det viktigaste det är att alla kollegor förstår. I Kina, USA, Frankrike, Sverige, Belgien. Det betyder att jag kan inte alltid ha det perfekta uttalet. Jag kan inte heller ha den rätta ordväldet. Jag måste också, när jag är ledare, ge upp att alltid prata först eller sist. För att när jag pratar, jag påverkar öppenhet i diskussionen i laget. Jag måste också lämna nuvarande. Våga släppa mitt närmaste nätverk. De som är lika mig. Rosalind Torres,
som är konsult på VCG. Hon pratar om 3 ledaregenskaper för 2000-talet. Första, det är en ledare kan se runt hörnet. Kan tänka på vad kunde vara morgens nya trender. Andra, det är inte så olika. Vad fungerar idag? Vad fungerar idag? Att jag måste välja bort för att ta nästa steg. Men det är mycket svårt. Att lämna något som idag fungerar. Ett tredje, det är att hur stor är mångfald av sin egen nätverk? Personliga nätverk, affärsnätverk. Vem ska jag fråga om råd? Vem ska jag lyssna på? Vem kan påverka mig när jag fattar beslut? Det är mycket viktigt. Så vi har flera idéer hur vi kan förändra mitt dagliga beteende för att vara mer inkluderande. Och för oss det är precis med vårt samarbete med Mitt liv att vi kan lära oss att göra det bättre. Tack så mycket. Thank you very much, Eric. You're very welcome. Very interesting. We thought we'd switch to English. Thank you. Yeah, give a little So you break. can feel. In a huge organization like Volvo, I guess you as a person, you cannot be everywhere to make sure that the policies and guidelines that Volvo has, that they are really lived by in everyday life. How do you do that? How do you make sure that the leaders all around, that they really walk the talk? Mm. I have a very large police force. I'm an auditor. Yeah, that is the problem. I am one person, and we are really almost 100,000 people. So it's an impossible task, and we don't try to do it in that way. We have, I would say, a line in the sand, which is our code of conduct. And anyone who crosses over that line, we have educated our employees and our managers that in that case, there is no question, there is no debate, it is over the line. In other areas where it's a question of someone's behavior, a misunderstanding, or a leader that has not seen the value of diversity, well, here we're really working about changing the culture so that people will dare to speak up. And this is where leadership is so important. Everyone is looking to see what will the top management do. And that tends to set the standard. So we have recently worked with a film, and we were asking some managers to talk about a guide for LGBT, HBT employees. And there was a manager who we said, oh, he will never speak about this subject, taboo. And he said yes immediately. And the fact that this person was willing to support this aspect of diversity had a huge impact on that area. So that's how we work more proactively. Looks like a good organization. Yeah. If we have the participants in Mitt liv here today, and what is your best advice to the participants in Mitt liv? How should they seek their job opportunities and try not to see what is stopping them on the way? Do you have any good advice? We live in a society, all of our societies, which have what we call unconscious bias. You can say there are the jerks who don't like people who are different. We know some of them, and hopefully there's fewer and fewer, although we're not always sure. So what's really difficult to work against is more the unconscious bias, what is not said. And my advice would be, and I think this is actually general advice for anyone seeking a job, understand the context. Because
Because what's going to happen when you come into an interview is people want to see, do you understand my frame of reference, where I come from? Do you understand what's happening in Swedish society, what's happening in our company? Are we on the same page? And of course, to put out your references, your competencies, again, in a frame of reference that the person you're speaking to can understand, some type of equivalent. Because it's always hard also to know when you have a diploma from outside of a country or outside of Europe, what does that mean? Thirdly, I would say network. When someone knows you and can talk to someone else, that's going to take down this unknown, take down this image of risk for the person hiring. Really nice. We're also many representatives from Swedish companies, and I think all of the companies that are here today really want to make a difference. They want to change, but I think all of us struggle with how to do it, how really in action change and make a change. What would your advice be to us to them from a Volvo perspective? I would say we often, when I do trainings around diversity, and especially when I train our trainers, at the end of the training, they often come back to me and say, but we need more business cases. So there's this idea that I need to prove, like an engineer, that this is something good and that we should do that. And yet what I think is more powerful is our values. Connecting with people's values and saying, people do not accept injustice in general. So when they see the personal case, there is often more conviction and more power to change and to do the right thing. The business case is necessary, but it's often not sufficient. So we need to have that personal case so that people can understand on an individual level, now I understand what it's like for you, or what it could be like for my daughter or my cousin. That will have a really strong impact. And of course, starting with the leadership, again, who will set the example. Thank you very much.